Ja, bränderna fortsätter att härja i landet och nu på morgonen har MSB lagt in en ny förfrågan om fler brandflyg till EU. Just det, klockan 9 för en liten stund sedan så skulle planerades det första brandflyget att starta. Och vår reporter Malin Otander finns med oss från Kårböle. Malin, jag har förflyttat dig där och du står där mitt i röken i farozonen där många har evakuerats ifrån. Precis, vi befinner oss i Kårböle just nu och här så finns det en liten kärn bakom mig där räddningspersonalen håller på att arbeta med att pumpa upp vatten från det här vattendraget in i de här vita slangarna som ni ser här på sidan. Och om man följer de slangarna uppåt här sen så kommer man till en... Ska vi se, nu har jag en helikopter här i bakgrunden. Helikopterna kommer också här över för de håller på vattenbombar. Vi kan inte se den i bild just nu men de fyller alltså vatten också från den här kärnet. Och vi ska följa de här slangarna upp här när man kommer till brandbilen som står här. Som har stått här i några dygn nu för att pumpa vatten. Och som ni ser här står de och fyller på den med bensin just nu. Och det är ju ett väldigt frenetiskt arbete det här i Kårböle. Det här är ju ändå den delen där det är helt okej att vara. Så det sticker ju näsan och det luktar väldigt starkt av rök och bortåt ditåt, eller vad man ska säga, där brinner det som värst just nu. Och där är det så illa att personalen kan faktiskt inte vara nere på marken där. Utan då är de helt beroende av helikopterna som flyger. Och jag tror att de har ungefär, det senaste jag hörde var att de har 5 stycken helikoptrar som just nu vattenbombar. Men de är ju rätt besvikna här på platsen att de inte får. Det har ju de här italienska vattenflygplanen som det har pratats om, är de ju, skulle ju... Kommer jag åka till Gävleborg istället nu. Den första prioriteras dit. Och de är rätt besvikna här på platsen att de inte får hit dem i och med att de är så beroende av att få vatten just ovanifrån. Tack så mycket Malin. Vi fortsätter att följa dig och du och räddningspersonalen får vara rädda om er nu när ni har förflyttat er närmare branden.